Eller behöver inte vara ledsen. Du har inte varit sönder en vitrull. År 2017 såg min granne ett rådjur som var dött av några vildsvin typ. Eller en björn eller någonting. En björn, ja, känner. Ja, visst. Där har vi en bild på rådjuret. Rådjursspöket. Gud kära fönsin. Vägen till det magiska timglaset finns på den här kartan. Hälsningar. Stig Helmer, det är ju morfar! Jag är här! Men Tidde! Tidde! Känns lite ostadig, men... Men det går ju för skön bra. Kommentera om ni också tycker det här ser snyggt ut. Det här kommer gå bra! Det här kommer gå som smör! Ja, idag är jag straffmyndig. Ja, om jag gör brott då kan jag så här, få brott och ja. Jag kommer hamna i registret, vilket inte är roligt. Om jag till exempel gör mycket dåliga saker kommer jag ju gå på fängelset, vilket är konstigt. Ja, jag är byxmyndig. Pizzeria Rixi. Hallå, ja det är Pizzeria Gibraltar. Förlåt? Det är Pizzeria Gibraltar. Nej. Jag hör inte vad du säger. Stämmer det? Vi har kommit till Pizzeria Gibraltar. Gissar grillen, ja. Visa det för YouTube. Luktar bekant. Underbyxor. Nu ska jag visa er då hur man låter som en... Ja men vad ska jag säga, en brunstig älgtjur kanske. Sätt dig för näsan lite. Avvakta, det är någon jävla ljud här. Jag vet att du är inne någonstans. Jag gillar att hålla dig med. Hallå? Om du är här så vill jag inte att du ger ett ljud. Jag vill att du... Ja, där var du. Du vet inte vad jag gömde mig först. Nej. Potatislagen i en låda som du var jättenära. Varför vänder du inte bara på kameran? För att den är 12 megapixel och den här är bara 9. Åh, det är min work smart.